Jag heter Bett Moen och är lärare på Sätergläntans träutbildning. Just nu känns det som att intresset är väldigt stort. Kurserna fylls väldigt snabbt. Det finns ett sug bland många att lära sig just det som vi lär oss på Sätergläntan också. Att jobba med enkla verktyg, med handverktyg, med yxa. Jobba från det levande trädet till färdiga föremål. Att man får följa hela processen. Jag vet inte om jag hade några tydliga förväntningar egentligen, utan jag kände bara att jag är intresserad av träslöjd och tycker det är himla kul, och så vill jag lära mig mer. Och eftersom jag inte kunde så mycket alls så visste jag liksom inte, kommer det vara jättesvårt, kommer jag vara sämst av alla, eller hur kommer det bli egentligen? Men det blev ju verkligen, även om jag inte hade så tydliga förväntningar, så blev det verkligen över förväntan, skulle jag säga. För att man lär sig så mycket hela tiden, och det är verkligen så att man märker hur man utvecklas. Det är som att man kan se tillbaka på en vecka där man har haft någonting, gjort en sak i 5 dagar, och så bara, alltså gud vad mycket jag har lärt mig. Och det är jättecoolt. Så man märker verkligen sin egen utveckling. Man lär sig verkligen hela processen, och det var mycket därför jag valde Sätergläntan, för att jag kände att jag vill ju kunna göra det här även efter skolan. Ja, känslan av att kunna göra alla möbler till ett kök eller så garderoberna i ditt hem är ju väldigt skön. Och framförallt att om du har kunskapen att göra det från ett naturligt rent material som trä, så är det ju kung på plan, tycker jag. Att inte gå och köpa allting som man behöver, utan att faktiskt tillverka det själv. Det ger en självkänsla framför allt, och jag tror också att man får ett tänkesätt att man faktiskt kan. Man kan göra stolen som man sitter på, man kan göra alla kärl som man behöver i köket. Och att inte vara konsument alltid, utan kunna vara både en producent och användare av det som man använder. När man går ett grundår här på Sätergläntan, då lär man sig att bearbeta de olika träden vi har i skogen till respektive saker som de är lämpliga till. Och det kan vara skedar, skålar, mindre bruksföremål i ett stycke. Och sen går man över och gör även sammansatta saker som pallar, mindre möbler i form av kanske skåp och lådor och sådana saker. Olika former av burkar och så ganska små objekt. Men ändå med ett vitt spektra. Även olika former av korgarbeten. Sen om man väljer att gå ett år till på Sätergläntan, år 2, då lär man sig ju fördjupade hantverkskunskaper inom trä. Och då gör man lite större kistor med smidesbeslag. I år har de gjort skidor, en variant på högre form av pall som passar väldigt bra i verkstaden. Och senare under året kommer de att göra en eller ett par typer av stolsmodeller med lite olika tekniker. Sen avslutar de året och har en ganska lång period på 6 veckor där de får välja själva inriktning. Och när de har gått år 2 på Sätergläntan, då är man mogen att göra ganska avancerade möbler också. Utifrån våra traditionella allmogemodeller av möbler. Om man väljer att gå alla 3 åren på Sätergläntan, då skulle jag säga att då får man med sig väldigt mycket materialkunskaper om hur trä fungerar. Från bruksföremålen till sammansatta möbelkonstruktioner på avancerad nivå. Så då kan du bygga din grannes kök. Eller för den delen någon annans också.
inklusive lådor och skåp och spegeldörrar och allting som kan ingå. Så det beror ju på hur många år du väljer att gå här. Jag kan se, och det är väl det som gör också att jag tycker det är så kul att vara lärare. Man ser en enorm utveckling från det man börjar på Sätergläntan och genomgår ett helt år. Och även ännu mer om man går 2 år. Att man har liksom, det är en enorm utveckling. Lägger man ner tid, och alla elever är väldigt intresserade som jag har. Vilket är ganska lyxigt som lärare. Lägger man ner tid så kommer man ganska långt. Kommer ganska långt på 1 år. Kommer ännu längre på 2 år förstås. Och efter 3:e året så är man ganska kunnig att man faktiskt kan starta en egen verksamhet. Antalet platser på trä är totalt sett 16-17 skulle jag säga i dagsläget. Men det är ju fördelat på 3 år då. Så att det är lite olika hur många vi kan ta in till ett första år. Beroende på hur många som väljer att gå ett andra och 3:e år. För att söka till Sätergläntan behöver man inga som helst förkunskaper. Förutom grundläggande gymnasieutbildning. Inom respektive område behöver man inte ha någon erfarenhet alls egentligen.